Varmt välkomna till Augustpriset 2014. I år så delas Augustpriset ut för 26:e gången. Den börjar i ögonblicket innan vi föds. Om sitt och Eriks okända kärleksliv. Personligen så älskar jag när människor nördar ner sig. Hon bestämmer sig för att lära sig ett nytt språk, arabiska. För den fula ankungen är en roll. En roll som vi alla kan bli tilldelade eller ta på oss själva. Det som nyss uppfattades som undrigt eller onormalt är plötsligt det naturligaste i världen. Augustpriset 2014 i kategorin Årets svenska skönlitterära bok tilldelas Liv till varje pris av Kristina Sandberg Norstedt. Mördarens apa av Jakob Wegelius. Lilla Augustpriset 2014 tilldelas Orangeriet av Matilde Villegas Bengtsson. Naturlära av Lars Lerin. Albert Borneus förlag.